Jag har alltid haft en längtan till någonting och haft en tomhet. Och den har jag försökt att fylla med kickar. Och det kan ha varit arbete, framgångar där, pengar, prylar. Men de här inre frågorna, det fanns ingenstans. Det fanns inga mötesplatser för de här existentiella frågorna. Jag har hittat den bästa förebilden jag har, och det är Jesus. Det är inte alls vad de tror. Att man, när man ser ut som jag gör med skinnväst och alltihopa. Och att man är då en kristen kille, utan då tror jag att man tillhör någon utav de här kriminella gängen som man pratar om då.